Tjena alla och välkomna till Hampus Indiefredag! Nej, skämtar bara. Jag har inte som heter Indiefredag egentligen. Kanske var någonting man skulle skaffa. Nej, i alla fall. Välkomna till ett indiespel som sagt. Som heter... Åh gud, vad heter det? Zombie Kill of the Week, du vet det. Åh shit, gud vad pinsamt. Vänta, det kanske står här. Nej, det kanske inte alls står. Men vänta. Ja, det heter någonting sånt i alla fall. Ni ser ju i titeln vad det står, så det spelar ingen roll. Men i alla fall... Ja, jag tänkte bara köra lite. Se vad det är för någonting. Det är alltså ett zombiespel. Lite så 8-bitar style tror jag. Favorite weapon. My favorite weapon. Current clothing. Okej du. Ja, det kan man ju se vad han har på sig. Men vad är det här? Weekend with zombies. Get to rank up, earn CKV points and unlock some stuff. Survival. Traditional leisure gameplay with an online high scores. Okej, okay, vi kör över så. Det låter ju roligast när man kan få uppblåsa grejer och saker och sådär. Det här var... Det är olika banor alltså. Nice! Då kör vi Underhills! What is this? Okej, okej, man går med... Oh shit, det kommer några här. Vänta. Shit! Die! Okej, det gick ju bra. Första den här. Okej, okay, det reloadas automatiskt då också. Simma gött! Jag ska se om man kan... Kommer det fler hela tiden alltså? Ja, det var ju synd. Okej. Okay. Men du, kan du bara... Kan ni lugna ner er så jag kan prata lite med? Jag försöker lite styr som man styr den här gubben. Ja, det är sånt här löjligt spel. Man hoppar med uppåt pilen. Alltså himla störande. Ja, det är med det. Varför vi inte haft pilen på space-knappen istället? Det här går inte bra, som ni kanske ser. Men shit, shit! Sluta komma hela tiden! Slåda! Okej, okay, vänta. What? Kom jag upp hit? Shit, har jag ammo kvar? Jag har ingen ammo kvar! Jäklar! Vad vi kan köpa den här. Rifle. Man trycker tydligen på E för att aktivera vissa grejer. Typ köpa grejer och sånt där med. Så det... Ja, det är bra. Som är gutt. Det här borde ju vara starkare då, tycker man. Var ska jag nu då? Ska jag hit? Oh, shit! What the fuck? Okej, om vi ska ta lite lugnare den här gången kanske. Kan ju ta och plocka upp pengarna som de tappar kanske. Det vet jag inte om jag gjorde förut, men jag tror inte det. Jag tror det var en sån här annons som kom upp här, men det var det inte. Det var det inte. Bara några zombiesar som kom upp där nere. Kan man ju säga. Men shit, du kan toppa över dem för att döma liv. Och så gjorde jag det nyss utan att döma liv bara för det. Okej, nu köper jag den här. Men det kan jag inte, för jag har bara 70 spänn! Skaffa pengar! Nej. 90 spänn, det räcker inte heller då. Och vad är det här? E2-open. Ah, vänta, en dörr alltså. Det är en dörr som kostar pengar att öppna. Vilka dörrar kostar pengar att öppna här i världen? Det kan man undra. Knock, knock, knock and on heaven's door. Kanske inte den dörren, men det... Det är nog bra. Men gud! Oh shit, tack och lov, nu tycker jag vi åker upp här. Måste jag köpa igen? Ja, det var bara 10 kronor. Inte så farligt liksom. Nu köper jag den här skiten, tack så mycket. Nu behöver jag fortfarande 100 spänn för att komma in där ju. Det är bara komma mina små vänner, jag är redo här uppe. Kan komma ner här, kanske skjuta lite på er kanske. 10 spänn för en zombie typ, tror jag. Tror det är så det funkar. Shit, vad slött den här skjuten. Shit, vad slött den skjuten. Okej, okay, det är bäst vi tar pengarna och sticker. Så, nu drar vi. Nu drar vi. Okej. Okay. Toalett, ska jag öppna den alltså? Interactivate, kan jag öppna den alltså? Okej. Okay. Men jag har inte 100 kronor. Jaha, det var ingen dörr, det var bara en trampolin. Okej, okay. Det kunde jag ha fattat nästan. Ungefär. Shit, jag har inte mycket liv kvar heller. Kan inte köpa det också eller? Det borde man kunna. Så, pengar! Jag älskade pengar! Ja, kär i pengar! Det kanske ni redan vet, men jag vet inte. Men du, nej men så åker jag ner! Perfekt hörru, väldigt bra. Oh shit! Han studsade på den! Jag tyckte det var lite konstigt att han åkte upp sådär, men ja. Det spelar ingen roll nu! Fan är körd, precis som jag.
ser lite roligt ut ändå. Okej, ska jag hit eller? Jag gissar på att jag ska hit. 120. De brukar ju kosta 100. Jag behöver 10 kronor till. 10 dollar till och med. Det är ju dollar det handlar om. Feta brillar. Vad är det här? Har jag en pistol med alltså? Vad har man fått typ... Nähä. Ja, vänta. Ja, jag har en pistol med. Som jag kan hot. What? What? Gud vad snett den skjuter. Ja. Nu måste jag skoppa för typ 4 skott kvar. Men vad är det här? Eat to buy. Jag har inga pengar. Hur ska jag kunna köpa den? Jag tar några pengar. Kan du svara på det kanske? Nej. Den var ju ganska inte så jättebra här heller. Den här pistolen. Shit, kommer skotten räcka det i frågan. Men det ligger ju skott där ju. Men shit, så kommer det fler. Sluta komma fler. Sluta jävla skotten. Ja, fick jag skotten? Jag tror jag fick skotten, men jag vet inte. Tror jag fick skotten alltså. Men sluta. Snälla. Åh, nu vad mycket pengar jag fick. Man får mycket pengar där i alla fall. Det är ju bra. Det är ju bra. Men kan jag öppna den här? Nej, det kan jag inte. 300. Puff. Jag talar om puff. Jag har inget puffskydd på mikrofonen. Så jag vet inte om det kommer låta någonting när jag säger puff. Får vi se. Ni, vad är det här? Vad är det jag fick nu? Är det någon slags... Ja, vänta, han skjuter kanske snabbare. Jag vet inte. Han skjuter nog snabbare. Vi säger att han skjuter snabbare. Jag tycker det låter bra. Nu kan jag öppna här. Vad är det här i? Meat. What? Okej. Okay. What? What the fuck? What the fuck? Vad händer nu? You survived for 7 rounds. Nu ska vi se. Jag köper pistolen nu i början, för jag vet inte. Kanske är bättre eller någonting. Jag vet inte. Ska jag ta... Jag sitter här och samlar lite pengar först innan jag åker upp, tror jag. Tror det är bäst. Oh, shit. Inte bra överhuvudtaget. Shit, vad mycket skott jag till pistolen nu plötsligt. Det hade jag ju inte förut. Kan man ju säga... Okej, nu åker vi upp här. Och så köper vi den. Nähä, det kunde jag inte. Hä? Kan inte då. Nej. Ja, får duga. Skjut bättre! Alltså, att ett så billigt spel kan vara så kul. Det kostar faktiskt 0 kronor, så det är faktiskt värt det. Jag skulle faktiskt kunna lägga en länk till det i descriptionen om jag hinner det. Eller om jag kommer ihåg det. Jag inte alltid kommer ihåg sånt, men nu kanske jag kommer ihåg. Shit, vad högt han hoppade. Nej, jag tänkte att man kunde dubbelhoppa, men det kunde man inte. Det hade varit en miss i så fall. Haha, midshot. Airshot, eller vad det heter. Kanske. Midshot, shoot. Airburst. Come on, show me, I know you want me. Or at least you want my gun. Cause I can fail onto your balls. So it tickles. Lite sådär groteskt kanske, men ett zombiespel, vad väntar ni er? Men shit, han har fastnat. Du har fastnat, min vän. Nej, inte längre. Nu är du inte fast längre. Nu åker vi här. Shit, vad mycket pengar jag har nu. Men du, sluta komma hit. Och så kommer den till den naturligtvis. Så, medkit heter den nog. Nej, haha, bitch, I own you. Jag går den här vägen den här gången. Motorsåg. Kan jag köra 250? Skämtar du? Det är skitdyrt. Nej. Måste samla lite. Kanske sommararbeta kanske. What? En bil. Vad är det här? New contact added. Vad ska det vara bra för? Inte vet jag. Det är första gången för mig det här. Vad är alla? Om du var alla? Nu borde du komma lite. Nu kommer det fina här. Så perfekt. Kan vi shota lite. Kanske mysa till lite och gutta till då. Och mysa lite. Sådär. Okej. Men du, det här räcker ju inte. Alltså jag vill ha den här motorsågen alltså. Det verkar inte som att det vill sig. Det kostar 100 spänn att åka upp där. Aldrig i livet att jag gör det. Aldrig i mitt liv! Kommer det inga fler eller? Men de kunde gå igenom där.
kan man undra. Och framåt där ju. Snart har jag då. Jag bara kan skjuta lite bättre kanske. Åh! Gulbyxor. Fula de är. Det var väldigt moderna kläder för våra zombies måste jag säga. Nu kan jag köpa den ju. Så det är coolt. Den här var en liten skott med, så den är bra. Eller skott. Motorsågar brukar inte ha skott, men det är för att du är menar. Okej. Okay. Come on. I'm crazy. Ska jag upp dit eller? Ska jag det? Jag har inte råd i alla fall, så det gör inget. Kom ner. Kom ner därifrån. Kanske kan. Nu kommer han ju. Nu kommer han bara på det. Ska jag sånt här då? Oh, haha, I took you in me there. Once again. Jag kan inte hoppa upp dit alltså. Kan jag inte det? Den här motorsågen är så OP! Det måste ni hålla med om. Okej, nu har jag råd att gå här. Vad är det där för någonting? Vad är det här? Va? Ah, shit, vad är det där? Ja men gud, de kommer flygandes. Det är ju livsfarligt. Är det fler här eller? Det är ju trampolin och skit! Shit! Ah! Det här är ju helt sjukt alltså. Hoppa upp så kan jag ta er en och en. Jag kanske inte vill det. Jag kanske vill det. Inte vet jag. Vad mycket pengar jag har nu kan jag köpa mig en egen bil. Istället för den som sitter i väggen här. Ni fattar vad jag menar. Kanske. Det här är ganska blodigt spel. Gud vad blodig jag är om huvudet. Hur kan jag inte tycka det gör ont? Kan man undra. Det kan man undra. Ska jag ta pistolen nu då bara för att spruta igen? Det var ju ganska meningslöst sist jag fick det. Men jag har fått tidigare. Okej, ska jag... Jag går in här kanske. Ja, det gör jag. Ja, vem vet, det kanske finns något kul. Okej. Ska vi kanske hoppa upp här kanske? Eller? Hur kan jag gå igenom den här balken? Men inte den här! That logic. Vad är detta? I want it! 1000 spänn! Jäklar! Jäklar vad dyrt! Som Gud sa att han ville köpa mitt hus av godis. Jag vet inte vad det skulle vara kul för. Det lät inte bra alls. Okej, förlåt för det. Ibland orkar jag inte tänka på vad jag säger. Men du, jag har fortfarande bara 1500 typ. Ska jag åka upp här eller? 100, är det värt det? Är det värt det? $100? Ja, det är väl värt det, antar jag. Jag kan gå upp här. Det känns som att det borde finnas. Men så är en dörr till! 200, aldrig i livet. Jag orkar inte. Här kanske. Nej. Hä? Nej. Men ska jag... Men du, det är ju folk här. Kan vi ta dem först kanske? Hey, die! Die, bitches! Hur kan jag bara... Ja, just det. Jag köpte den där. Kom på det sen. Ha. Alltså, det här är ju helt sjukt. Och blodet bara åkte bort. Det har varit coolt att allt blod hade suttit kvar liksom som jag hade... Som hade åkt ut liksom. Sen var snyggt. Painting black. Fast inte svart då, kanske med rött blodfärg kanske. Men det tar skitlång tid att skaffa pengar där spelet, har du märkt det eller? Jag har märkt det i alla fall. Om du kan kanske... Jag går hitåt lite, alltså, det borde finnas... Nej, det fanns inte. Jag måste typ åt det hållet, men jag vill ha pengar! What is this? Shit! Fuck! Vad är det här? Vad är de för något? De var väldigt svaga, men det... What? Så himla coola! Men ändå... Ah, de hoppar med! Shit, men sluta! Tack där. Nu har jag snart råd här. Men du... Vad är det här för någonting? De ser inte groteska ut! Ser inte så groteska ut, jag får mardrömmar! Motorsåg och blod och zombies och kanske en... Vad är det för något? Det kanske en känguru kanske? Misspillad känguru? Nu fick jag minigan! Och den hade till och med skott. Eller alltså den hade... Förmodligen. Nej men det... Oh shit! What is... Vad är det för något? Vad är det för något? What? Vad är det för något? Är det en boss eller?
ser inte bättre ut. Nej, men seriös hör du. Ta det lugnt. Take it easy, bro. Take it easy. I don't want to be here anymore. Ah, oh shit, det här är inte bra. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Han dog. Det är så bra. Shit, vad det flyger delar. Men du, sluta snälla. Snälla, nu vill jag härifrån. Nu vill jag härifrån. Jag vill härifrån. Kom och ta mig långt härifrån. Långt härifrån. Okej. Men du, det går inte att komma upp dit ju. Det är alldeles för mycket folk hela tiden. Sluta komma, sluta komma. Men snälla. Det är helt ofattbart. Det här är helt ofattbart. Nu har jag chansen. Och så hit. Nej, inte hit. Hit. Haha. Nej, ja, sluta. Ja, det var alltså Zombie Kill of the Week 21. Jag vet inte. Det står i titeln vad han heter. Vad spelet heter. Ja, i alla fall. Jag får tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Jag kanske ska börja med det här med indie-fredagar. Det lät bra alltså. För jag har hittat en sida där de bara har massa indie-spel överallt. Så varför inte? Kan försöka. Men ja, i alla fall, som sagt. Tack för att ni tittade. Vi syns i ett annat spel, i en annan tid, på en annan plats. Hej då. We'll be right back.